för säsongen 2017 så kommer Isabella att introducera en helt sortiment med kläder. Feel Free heter kollektionen. Finns både där, här och de storleken. Kollektionen består av flera olika plagg. Dels för varma dagar och dels för kalla höstdagar eller vintrar. Det finns västar, det finns vindtäta jackor, ponchos med mera.